Hotan. Ja, Fridhund, det är Hotan. Duktig Ally. Fridhund, detta är Hotan. Mimik. Ja, Fridhund, det är Mimik. Det var väl, detta är Mimik. Karotten. Ja, duktig hund, det är Karotten. Duktig Ally. Detta är Karotten, duktig bebis. Pappa. Ja, duktig hund, det är pappa. Det är alla. Duktig boll. Det är pappa. Får jag pappa? Duktig, detta är pappa, Ridhön. Joggel. Ja, duktig, det är joggel. Ridhön alla. Får jag joggel? Duktig hund, detta är joggel, duktig bebis. Bullen. Ja, duktig hund, det är bullen. Rid bobbe. Detta är bullen, duktig hund. Lyckosam. Ja, duktig hund, det är lyckosam. Rid bebis. Detta är lyckosam, duktig hund. Duttidutt. Ja, duktig hund, det är duttidutt. Rid bobbe, duktig hund. Detta är duktig, duktig, duktig bebis. Ninja. Duktig Ally, det är Ninja. Rid bobbe, duktig bebis. Detta är Ninja, rid bobbe. Greven. Ja, duktig hund, det är Greven. Rid bebis. Detta är Greven, duktig Ally.